Nu ska du få höra berättelsen om Stålmannen, kampen mot Lex Luthor. Du kan själv följa med i din bok. När du hör det här ljudet vet du att det är dags att vända blad. Nu börjar historien. Lex Luthor höll sig gömd på en plats i staden Metropolis och förberedde sig på att utföra en ondskefull plan. Han ville hämnas på de personer som hade tvingat honom att lämna stadens största företag, LexCorp. Lex Luthor hade bestämt sig för att om han inte fick leda företaget så skulle han tillintetgöra det. Långt från Metropolis låg en stad som heter Fawcett City. Där bodde en pojke vid namn Billy Batson. Den här dagen hade Billy gått tidigt hemifrån. Han var på väg till ett center där det pågick en stor teknologisk utställning som han gärna ville se. Den största sensationen på utställningen var en ny stor lasermaskin som företaget LexCorp skulle presentera. Billy gick runt på utställningen och såg på flera spännande tekniska demonstrationer som pågick i den stora hallen. Men han kunde knappt vänta på att demonstrationen av LexCorps lasermaskin skulle börja. Billy tittade på sin klocka och började gå mot LexCorps stånd. Många människor hade redan samlats och Billy ställde sig längst bak i folksamlingen. LexCorps tekniker ställde i ordning lasermaskinen och slog på den. I taket hade de hängt upp en tjock järnbalk och folkmassan började flämta när laserstrålen skar rakt igenom balken. Men i samma ögonblick dök en grupp maskerade skurkar upp. De hade laserpistoler i händerna och sprang igenom hallen i riktning mot lasermaskinen. Billy var tvungen att göra något. Han lyckades obemärkt smita iväg och sprang snabbt in i en tom lokal. Han utstötte det magiska ropet Shazam! Och i samma ögonblick förvandlades han till Captain Marvel. Captain Marvel störtade tillbaka till hallen, men när skurkarna upptäckte honom vred de lasermaskinen så att laserstrålen träffade taket ovanför folkmassan. Taket började falla samman och Captain Marvel var tvungen att handla snabbt. Om han inte gjorde något skulle taket rasa in och flera människor skulle bli allvarligt skadade. Captain Marvel klättrade upp på några maskiner. Nu kunde han nå taket och han använde sina fantastiska krafter till att hålla det uppe så att det inte rasade samman. Men nu var det för sent för Captain Marvel att stoppa skurkarna. De hade skurit ett stort hål i väggen med lasermaskinen. Utanför hålet stod en stor lastbil som skurkarna lastade in lasermaskinen i. När de körde därifrån la Captain Marvel märke till lastbilens registreringsskylt. Bilen kom från Metropolis. Och Captain Marvel svor på att han skulle åka dit och hitta skurkarna. Samtidigt i staden Gateway City hade en brand utbrutit i en stor byggnad. Mirakelkvinnan flög snabbt dit för att se om hon kunde göra något. Brandmännen var mycket upptagna, men han förtvivlat berättade för Mirakelkvinnan att byggnaden hade evakuerats, men att en av de kvinnliga brandmännen hade blivit instängd i den brinnande byggnaden. Branden var alltför våldsam för att brandmännen skulle kunna ta sig in och hjälpa henne ut. Mirakelkvinnan förstod att bara hon kunde rädda kvinnan. Hon skyndade sig in i den brinnande byggnaden för att leta efter brandmannen. Lyckligtvis hittade hon henne snabbt. En brinnande bjälke hade fallit ner över brandmannen som låg alldeles stilla. Mirakelkvinnan märkte att hjärtat slog, så hon hade uppenbarligen bara svimmat av på grund av röken. Som tur var hade hon en brandsäker läxdräkt på sig och den hade skyddat henne mot de våldsamma flammorna. Mirakelkvinnan lyfte bort den brinnande bjälken från den medvetslösa brandmannen, tog henne i sina armar och flög snabbt ut ur den brinnande byggnaden. Ute på gatan la mirakelkvinnan försiktigt ner brandmannen på en bår och hennes kollegor tog snabbt av henne läxdräkten. Mirakelkvinnan tog tag i den stora brandslangen, flög högt upp i luften och började släcka elden i den brinnande byggnaden. Den medvetslösa brandmannen måste omedelbart köras till sjukhuset. Brandmännen lyfte upp båren och bar in den i ambulansen. De var så upptagna med att hjälpa sin kollega att de inte la märke till de maskerade skurkar som dök upp. Skurkarna snodde snabbt åt sig läxdräkten, men mirakelkvinnan fick syn på dem.
Hon hörde en av skurkarna säga att de fick tillräckligt betalt av Lex Luthor för att stjäla Lex-dräkten, men inte för att slåss mot Mirakelkvinnan. Mirakelkvinnan var tvungen att släcka elden istället för att fånga skurkarna, annars skulle elden sprida sig till andra byggnader. Men hon svor att hon skulle hitta Lex Luthor och ta reda på vad han hade i görningen. Samtidigt stod en ung man på en gata i New York. Hans namn var Kyle Rayner och han höll på att rita en skiss av den nya tvåarmade LexCorp-kranen som stod på en byggarbetsplats. Kyle hörde ljudet av en helikopter och tittade upp mot himlen. Han fick syn på helikoptern som flög i riktning mot bygget. När helikoptern var rakt ovanför LexCorp-kranen stannade den i luften. Nu öppnades en lucka i golvet på helikoptern och en kedja med en jättestor magnet blev synlig. Den enorma magneten fastnade på kranen. Helikoptern började att flyga uppåt och hängande i magneten lyftes kranen upp från marken. Kyle använde sin magiska ring för att förvandla sig till gröna lyktan. Med hjälp av ringen skapade han en jättelik flygödla som grep tag i helikoptern. Men skurkarna i helikoptern tänkte inte ge sig utan strid. De tryckte på en knapp och helikoptern avfyrade 8 missiler. Missilerna flög i riktning mot marken och människorna på gatan skrek av skräck och sprang åt alla håll. För att avvärja den katastrof som missilerna skulle förorsaka skapade gröna lyktan en jättelik 8-armad bläckfisk. Bläckfisken sträckte ut sina armar efter missilerna och fångade dem. Gröna lyktan hade räddat folket på marken. Men helikoptern kom undan med kranen. Han tänkte så det knakade för att komma på vem som kunde vilja stjäla en LexCorp-kran. Gröna lyktan hade inte för avsikt att ge upp innan han hade löst detta mysterium. I Metropolis var LexCorp i färd med att avtäcka en ny maskin som de hade uppfunnit. En vetenskapsman från LexCorp stod ute på gatan för att prova maskinen för första gången. Det var en kanon som sköt ljudvågor. Om man avfyrade kanonen mot ett hus skulle ljudvågorna få huset att rasa. Därefter kunde man förvandla huset till stoft genom att avfyra kanonen igen. Vetenskapsmannen hade fått tillåtelse att testa kanonen på en tom byggnad som ändå skulle rivas. Precis när vetenskapsmannen skulle påbörja försöket kom Clark Kent gående förbi. Han stannade till för att se vad provet gick ut på. Vetenskapsmannen slog på kanonen och vred den så att mynningen pekade mot den tomma byggnaden. Men innan han hunnit trycka på avfyrningsknappen dök några skurkar upp, beväpnade med maskingevär. Skurkarna beordrade vetenskapsmannen att gå undan från kanonen och han vågade inte göra annat än lyda. När Clark Kent såg att skurkarna tog kontroll över kanonen förvandlade han sig med ljusets hastighet till stålmannen för att stoppa dem. Men skurkarna fick syn på honom och de hade inte för avsikt att låta något eller någon hindra dem. De vred kanonen i riktning mot en stor kontorsbyggnad där många människor arbetade. Sen tryckte de på knappen och avfyrade kanonen. När ljudvågorna träffade byggnaden började den att skaka. Den höga byggnaden började långsamt att svaja och stålmannen hade inget val. Han var tvungen att hindra byggnaden från att rasa för att rädda de många människornas liv. Stålmannen flög snabbt upp till toppen av byggnaden och med sina superkrafter började han skjuta tillbaka den på plats. I samma ögonblick kom Captain Marvel, Gröna Lyktan och Mirakelkvinnan flygande emot honom. De berättade snabbt om stölderna i de andra städerna och att de var och en hade funnit spår som lett dem till Metropolis. De var eniga om att hjälpas åt med att klarlägga vad stölderna gick ut på. Plötsligt började hela stan att skaka. Med sin röntgensyn fick stålmannen syn på en gigantisk robot som var i färd med att angripa LexCorp Tower. Stålmannen gav tecken åt Captain Marvel, Mirakelkvinnan och Gröna Lyktan och de flög snabbt iväg. När de närmade sig LexCorp Tower såg de att roboten var byggd av delar från de stulna LexCorp-maskinerna. Det var tydligt att syftet med stölderna hade varit att förstöra LexCorp Tower. Eftersom roboten kunde göra allt det de stulna maskinerna hade kunnat stod de fyra superhjältarna inför en svår motståndare. Med hjälp av sin ring skapade Gröna Lyktan en enorm grön skruvtving. Skruvtvingen fick tag på roboten och klämde fast den.
Därefter angrep mirakelkvinnan roboten från ena hållet och Captain Marvel från det andra. Stålmannen flög upp ovanför dem och slet loss kanonen och lasermaskinen från varandra. När superhjältarna lyckats demontera robotens vapen kunde den inte längre stå emot deras angrepp. Stålmannen kunde höra de radiosignaler som styrde roboten och förstod att det var Lex Luthor som låg bakom komplotten. Med hjälp av Stålmannens superhörsel flög de fyra hjältarna i den riktning som radiovågorna kom ifrån. En bit därifrån, på en hemlig plats, satt Lex Luthor vid en stor kontrollpanel. Han kunde inte förstå varför roboten inte längre reagerade på hans order. Lex Luthor var på väg att explodera av raseri. Han hade arbetat så länge för att nå sitt mål och hans plan hade varit kassaskåpssäker. Med hjälp av de stulna maskinerna hade han skapat en oövervinnelig robot som skulle ge honom hans efterlängtade hämnd att förgöra Lex Corp. Han kunde inte acceptera att något av allt att döma hade gått fel. Men när superhjältarna dök upp tvingades Lex Luthor att inse att spelet var över. En stund senare kom polisen och förde bort honom. Han skulle få tillbringa många år i en mörk fängelsecell. En polisman satte på honom handklovar och när de gick förbi superhjältarna såg Lex Luthor på dem med ondskefull blick. De hade stoppat honom den här gången, men han svor att han en dag skulle få sin hämnd. Superhjältarna betraktade honom lugnt. När han en vacker dag släpptes ut ur fängelset skulle de vara förberedda på hans nya ondskefulla planer. Om de bara höll ihop skulle Lex Luthor aldrig kunna besegra dem.